Alltså vi växte ju upp tillsammans med mamma och pappa och vår storebror på Skaftgatan. Skaftis. På Djupviken. Alltså nu när man tänker tillbaka med de personerna vi har blivit idag så tycker jag ändå att vi har haft en jävligt lyckad uppväxt och uppfostran. Även om det inte alltid bara var en dans på rosor. För att det har ju som varit ganska många, eller det har varit händelser som har varit jobbiga. Och dels att typ jag och du bråkade 24-7. Hela tiden slogs. Våran bror blev sjuk. Och det gick ut över familjen liksom. Ja. Men det, jag tror ändå att det i slutändan gjorde så att vi blev starkare om man tänker det bandet som vår familj har idag. Ja, verkligen. Som att man har fått gått igenom mycket tunga perioder och så sen nu är allting bra liksom. Men ja, för att jag menar du har ju gått från att jaga mig med kniv till att sitta här. Det är ändå, på något sätt så löste sig alltihopa. Sen så länge jag kan komma ihåg så har alltid Kalle varit en retsticka till tusen. Och det har, jag tror att våra föräldrar fattade liksom att det var du som retade så det var jag som slogs. De trodde att det var att jag var du bara var dum, ja. Att jag var problembarnet och bara, men så var det ju. Nej, och det är där som man kanske nu också börjar förstå varför man har betett sig på vissa sätt. Det är kanske att man har lite ADHD och kunna kontrollera de där sidorna. För man tänkte inte riktigt på det. Utan det var det alltid. För jag visste ju dina triggerpunkter. Du behövde bara säga en liten grej. En liten blick, en liten grej för att du skulle då vända och se svart liksom. Vem är den mest ansvarsfulla? Titta. Ja, båda. Alltså vi började ju skata. Jag var 10 år när jag började skata och du var 13 kanske. Nej, kanske 12. Så det var där när vi började göra liksom saker gemensamt och börja bara alltså hitta våran vad heter det? När vi hittade våran egen grej där vi kände att då vi fick utlopp för den här energin som inte vi har kunnat lagt på något annat. Precis. Vi var inga som kunde vara i skolan, vi gillade inte skolan även om vi hade mycket kompisar och allt det där så kunde man inte koncentrera sig. Hockey och fotboll, det var inte heller våran grej. Det är det var så ointressant allt, allt var så tråkigt. Ja, man kände sig som liksom aldrig hemma. Nej. På ett sätt. Så att det var väl ändå typ skateboarden som gjorde att vi att vi kände oss accepterade och liksom att det här vi var bland de första i våran ålder som höll på med det och vi blev duktiga på det rätt snabbt och liksom så var väl där vi började umgås liksom och då var det vi skateade varje dag tillsammans och filmade och liksom. Ja, det var skate life på den tiden, det var liksom det enda. Det var som, man tänkte inte på något annat än det. Nej. Med den här, och nu när Peter kommer få en egen skatepark till slut och peppar. Det kommer vara en plats för där alla såna här som inte kan få utlopp för sin energi. Jag tror att det är där, alltså de här typ som folk ser ner på som problembarn, det är perfekta skatare liksom. De behöver bara någonstans, de behöver någonting att göra och de behöver någonstans att vara och de behöver vara med likasinnande personer. För det är det enda folk är ute efter, man vill bara känna sig accepterad. Vem är den ärligaste? Titta. Men allt från hur det var med dig i början med skateboard, att du blev sponsrad när du var
hur gammal var du kanske? 12. 12 år. Mm. Och var ju jävligt duktig på skateboard. Det kanske inte folk riktigt vet om idag, tror jag. Och innan du började komma in på musik och rappa och sådär så sjöng du och spelade gitarr också. Mm. Det var ju som där din kanske egentligen din riktiga input till musiken blev. Absolut. För jag minns när jag såg dig på scen så här, man var ju liksom stod skakad, var så nervös för att du skulle... Att du skulle skita sig? Skita sig liksom. Mm. Och så sen kom den dagen när jag fick vara med och sidekicka första gången. Mm. På Peter Lanz Rolér 2011 eller 12 var det. Och då var det liksom, då kände man att fan det här är... Det vill jag också göra. Vem är den mest pinsamma? Ja, båda. Om vi ska gå tillbaka vart det började för dig så var det väl att du startade med en hårdrockskarriär. Ja, just det. Som sångare i ett Maiden Coverband. På Norrmalmsskolan. Mm. Med Patte Lindgren och Davud och gänget. Mm. Det var ju på en sån här... musiken på skolan så skulle vi ha något framträdande. Mm. Det var tungt. Det var jävligt grymt. Alltså... Ja, jag skulle nog kunna säga att det var nog kanske det egentligen som fick en att vilja börja göra egen musik. Mm. Innan, för då hade var det ju innan jag hade börjat rappa eller någonting. Mm. Så det har alltid funnits där, själva musikintresset, ändå, alltså hela livet. Mm. Men det kom ju in på hiphop lite senare. Men då var det ju på den tiden i Piteå så fanns det ju... Då fanns det en hiphop-scen. Mm. Som det är inte riktigt samma grej nu. Nej. För då hade vi, alltså då var det liksom en stor våg av underground hiphop typ, och det fanns ett så här stort internetforum där alla kunde släppa sin egen musik och alla hade hemmastudios och så det var ju som där också man blev så intresserad, för jag var ju egentligen lyssnade mera på Peter Rapp än vad jag lyssnade på någon annan hiphop egentligen, så det var ju Peter Rappen som var som vägen in på riktigt. Mm. Vem är den snällaste? Okej, du kan också få en. Tror inte vi har fattat än hur... Eller jag har inte fattat än typ att vi äntligen har fått gå igenom liksom. Mm. För att det började ju... Projektet började med att vi skulle göra ett album tillsammans. Det var väl grundtanken. Men sen typ så här att vi... Ja, vi hade väl lite... den tiden som vi hade behövt för att göra ett helt album typ. Nej. Och inte budgeten heller. Och inte budget och allt det där. Så att i slutändan så blev det ju en... Fyraspårsalbum kan man ju säga egentligen. Ja, att vi plockade ut de låtarna som var liksom top notch från allt vi hade gjort. Mm. Och liksom nu är ju drömmen att kunna göra ett riktigt album. Det är ju ändå det är ju dit man vill, och nu är vi ju... Vi har ju vårt egna skivbolag, Kusten, där vi släpper den här EP:n själv. Vi jobbade ju tidigare med Golden Best och vi valde att vara själva istället. Och det känns som att när vi gjorde det så blev det ju... Då fick man tillbaka den här glöden som man kände i början, att vi gör det här för att vi älskar att göra det, för att det är kul, för att vi vill kunna typ använda musiken här som en plattform för att sen kunna typ försörja oss själva. Mm. Man vill så här, ja, men det... smita ut från arbetssystemet på något sätt och kunna vara självständig. Typ. Mm. På EP:n är det fyra ganska helt fristående olika låtar, men där den röda tråden är snarare våran typ. Våra personligheter som finns med på varje låt, till exempel typ Vargtass,
det är ju kanske representerar väl mer den typ lite mer glimten i ögat, fästar sidan och faller som är våran mer emotionella sida. Och liksom för att vi under den här, under det här året också har ju, har inte vi heller, alltså båda har ju mått dåligt under det här året. Mm. För det är så jävla mycket som har förändrats och hänt. Dels har vi flyttat ifrån Piteå och så från den dagen man flyttade från Piteå till nu har det ju varit nya grejer varje dag. Mm. Så att man har aldrig riktigt känt sig trygg på samma sätt som man gjort innan. Så allt har ju, det har ju allt har varit betydligt, det har det som känns osäkert på något sätt. Mm. Ja, men det, det är ju inte så konstigt när man har liksom bott i sin hemstad i över 20 år och så sen bara vips, då ska du klara det på egen hand. Mm. Så det är ju, det är dels där de här depressionerna kommer ifrån och typ, i alla fall för mig. Mm. Men nu liksom när man får pröva på det och stå på egna ben så känner man att det är fan, det är så här det här är real life, det är så här det fungerar. Mm. Ja, men som vi sa innan, att tro på er själva och bara gör er en grej så kommer ni lyckas. Det är typ lite svårare än så. Alltså det är bara att, det är bara att göra det, för att vad fan spelar det för roll egentligen? Det är bara att testa vad som helst, för att jag tror att det största problemet som vi har är det, är de här förutbestämda normerna som alla vi har fötts in i dem oavsett om vi vill det eller inte, men man kan ändå själv välja att inte bry sig om dem. Mm. Och när man gör det så är det som att det är någonting som släpper från en, att det är bara, vad fan, vem bryr sig? Det är bara att gör din egen grej och bara kör. Så kommer du alltid kunna stå med ryggen rak liksom. Mm. Om man gör det man själv tycker om, då blir allting blir så mycket bättre då. Mm. För det ger en så mycket positiva grejer till ett privata liv också, hur man mår, och så länge man är typ äkta mot sig själv så har man alla möjligheter. Det är bara att våga tro på sig själv och bara göra det liksom. Tack så fan, och glöm inte att kolla in Grillo vs. Gracias på Spotify, Tidal, Apple Music, iTunes, allt det där. Så ses vi. Peace. Peace. Falling.